Tjena, nu är det fredag igen. Idag tänkte jag vi kör en kort video bara. För vi håller på och ska byta port där borta. Vi ska ha lite elektrisk port där. Så det ska vi göra ikväll, fredag kväll samband. Jag tänkte vi gör det snabbt och lätt. Honda, det är många som kör Honda, 425 450, 435 och så ska vi visa hur man byter trimmertråd på det. Då har du den så här. Trycker du in den lite lätt och trycker in den lite lätt. Då lägger du den där, tar du ut tråden. Sen brukar jag ta 2 armlängder så, brukar bli alldeles lagom. Då gör du så här att du tar ändarna emot varandra. Så. Och så gör du ett litet väck där. Så här, så. Sen har du på huvudet här. Då står det alltid pilar, vilket håll du ska dra tråden. Och då tar du bara så, och så drar du i, håller lite spänt så drar du i tråden så. Så du matar i bägge spåren där. Och du får ha lite spänn här. Sen när du börjar närmare slutet, då kan du ta upp och fästa den där så den hänger kvar. Och så fäster du den på motsvarande sida. Så, perfekt. Sen lägger du in den här. Och så trycker du in den så det jackar. Och så lägger du för över den där. Snurr över. För över den där. Sen på den sidan. Så, och så trycker i så. Buslätt. Samma sak på 425, 435, alla de här Honda-trimmerna. Väldigt enkelt. Jag gör inte om det utan ni får spola tillbaka helt enkelt. Men det var en kort video och önskar en riktigt trevlig helg. Ha det gött!